Hej och välkommen till skogen, eller Forsbäck som vi kallar det. Det här är min bästa vän om dagarna. Vacko heter han. Och han är en finsk lapphund. Han är med mig överallt, vad jag än tar mig för. Skönt att ha honom som kompis. Så i den här filmen så tänkte jag visa lite grann vad vi har gjort invändigt i stugan och vad som är på gång. Jag tänkte också visa lite grann hur vi förbereder våra väggar invändigt för lerklining. Så häng på in så får ni se. Sådär, välkommen in i byggkaoset. Rummet vi står vid nu, det kommer vara vårt sovrum. Och här har vi tagit ner alla gamla väggreglar och all gammal isolering. Vi har lagt ett nytt golv med ny trossbotten. Och vi har spikat dit ett nytt spontat furugolv. Och det finns det en liten film på om det är någon som vill se. Jag håller på att förbereda väggarna här inför lerklining. Så jag tänkte visa lite grann vad jag gör. Jag tänkte även visa när jag lerklinar den nedersta stockraden. Där trossbotten kommer att vara. Men det kommer jag göra i det andra rummet. Jag återkommer till det. Men först vill jag visa hur det ser ut i resten av stugan. Så, det största bekymret vi har haft när vi flyttade upp hit, det är förvaring av material. Så därför fick vi börja göra det här golvet klart. Så vi kunde flytta över lite material inifrån den andra delen av stugan in hit. För att vi då skulle kunna riva upp det här golvet. Det här kommer vara vårt vardagsrum. Vi har lite jobb kvar i grunden och så kommer vi lägga en sån här krypgrundsisolering. Jag har en liten del av stocken längst ner att reparera. Och sen så kan vi lägga ut dit. Sen så kan vi lägga dit nya golvreglar och ny trossbotten. Och spika golv i vardagsrummet. Och när det rummet är klart, då kan vi flytta över lite av materialet som vi har här. Det här kommer att vara vårt kök. Så då kan vi riva upp det här golvet och göra färdigt där. Så det här rummet, köket och golvet kommer bli vårt sista rum. Så, jag tänkte visa lite grann vad vi gör för att förbereda våra väggar inför lerklining. Så det första vi gjorde, det var att vi gick över våra väggar och tittade efter spikar och stift och sånt och tog bort det. Nästa steg är att vi har drevat lite extra mellan stockskarvarna med lindrev. Och där skarvarna var lite för stora, där har vi satt dit trekantslister. Sådana där. Så då har vi bara skjutit fast dem på väggen. Vi har lite jobb kvar på de här väggarna i sovrummet och sen är det dags att börja lerklina. När temperaturen ute har blivit lite bättre. Men nu tänkte jag visa när jag lerklinar den nedersta stockraden mellan stock och grund. Där trossbotten kommer vara. Så att den blir helt vindtät. Så vi går och blandar lite lerbruk. Jag tänkte jag skulle visa lite grann när jag blandar till lerbruket. Det här är grovputsen. Den består av hackat halm, sand och lera. Den här behöver man bara tillsätta vatten. Vatten tänkte jag hämta ner från bäcken. Jag tänker lerklina den nedersta stockraden i det som kommer att vara vårt vardagsrum. Det som kommer att vara innanför trossbotten. Så att den blir helt vindtät. Så jag ska blanda i lite vatten i det här till en lagom konsistens. Och sen ska jag prova att ha på det på stockarna invändigt. Så får vi se hur det går. Sådär, nu börjar jag få en lagom tjock konsistens. Jag ska låta den här få stå och dra några minuter. Sen så ska jag lägga på det längst ner mot timret. Sådär, nu tror jag att lerblandningen är klar. Jag kommer att lägga på den med händerna bara här. Jag ska försöka få så tätt som möjligt här längst ner, nedersta stocken. Och sen så behöver jag bara lerklina upp hit ungefär. Där trossbotten kommer att sluta.
Jag har lagt i lite klossar här och på andra ställen. För att åtgången av lera inte ska bli allt för stor. Så jag drar på med handskar och så får vi se hur det går. Den känns lite blöt kanske. Men jag testar och lägger på så får vi se. Annars så får jag blanda i lite mer brut bara. Det är ju lite slabbigt men det ska det väl vara. Det som är bra att tänka på det är att man har rensat väggarna ifrån spik och annat vasst som kan sticka ut eftersom jag lägger på det med händerna. Viktigaste för min del är ju att jag får det tätt längst ner och att jag får det tätt emellan den här stockvarvet som är här och där. Och som sagt, jag behöver inte upp mer än så här. Så nu när jag kommer så här långt så kan jag konstatera att blandningen är nog lite för lös. Men det fäster hyfsat bra. Jag kommer att gå om några dagar så kommer jag gå efter här och eventuellt justera om jag behöver göra det. Så. Blandningen räckte i alla fall hela vägen. Det var bra. Men som sagt, det skulle varit lite tjockare. Men jag är nöjd. Sådär, perfekt. Leran räckte precis. Och att lägga på med händerna, det var faktiskt en bra idé. Man fick bra kontroll på leran och kunde känna när man behövde trycka in lite extra. Att handskarna blir som de blir, det är som det är. Det är ju bara att tvätta av dem med vatten.
Men viktigt att tänka på det är ju att det inte finns någon vast, någon spikar eller något annat vast i väggen. Jag fick en sticka in i handen, men det är helt okej. Men tycker du att den här filmen var intressant och bra så får du gärna klicka på gilla-knappen. Och vill du fortsätta följa vårt arbete här i skogen så får du gärna klicka på prenumerera-knappen. Jag kommer gå och tvätta av mina handskar nu, men jag hoppas vi ses i nästa film. Men tills dess, ha det så gött. Tack och hej!